Tjena, jag heter Kristoffer Nilsson och går fiske 1 på Forshagaakademin. Står här med Claes Claesson, även känd som Svartsonker. Hur mår du? Kalas bra. Själv då? Gud vad. Hur började ditt sportfiskintresse? Alltså, så kan jag inte fråga. Ja. Jag kan inte svara på det. Det var tråkigt. Jag svarar så här. Det var bra. Det började bra. Som många vet så tillverkar du dina egna beten. Hur började det här med betestillverkning? Det började väl med att jag har mycket kli i händerna liksom, och gillar att göra grejer. Så att jag tänkte, fan, vi provar att göra några egna. Och sen rullar det på liksom. Du inledde ett samarbete med ABO för ett antal år sedan. Hur tycker du att det har gått? Världsklass. Världens bästa. Extremt stolt över att få jobba med. Det är bra. Vilket var det första betet som du lanserade ut på marknaden? Det beror på hur man ser lanserade. Det första betet jag sålde var en ful jävla tail. Men innan dess har jag sålt tusentals med flugor. Så att man kan säga att första betet jag lanserade ut var flugor liksom. Men sen så kom predatorfisket in och då började jag sälja tailar först. Liksom. Och då hade jag ingen namn på det heller, så jag vet inte. Jag tror 2005 tror jag sålde min första bet. Hur länge har du varit aktiv i sportfiskebranschen? Alltså jag har ju fiskat i hela mitt liv. Men om man säger i branschen så har jag väl varit det rent professionellt sedan 2007-2008. Men sportfiskare har varit hela livet liksom. Sen måste jag ha en liten personlig fråga här. Hur kom du på idén med gäddtatueringen på fingret? Ja, det ska vara gött att leva. Det var väl det. Som de här åren som du varit aktiv i sportfiskebranschen, vad har varit fördelarna samt nackdelarna? Alltså det är också en jättesvår fråga. Det beror på vad man menar med det och vill få ut av det. Men om man pratar om alltså för mig handlar livet om att ha roligt. Och det har gjort att mitt liv har blivit roligare. Även om det har varit skitjobbigt i vissa fall så har det hjälpt mig att se det roligare i livet. Coolt va? Ja, jättecoolt. Har du något tips till mig som vill synas och komma in i sportfiskebranschen? Ta för dig. Tröttnade du någon gång på fisket om liten? När jag var liten? Jag vill säga så här, när jag var liten då stod man på en klippa och så fiskade man tills man fick fisk. Jag tröttnade inte på det. Däremot så hände det väl att man gav upp och gjorde andra grejer. Men den delen har gjort mig starkare liksom. Så att jag har fan aldrig tröttnat. Vad kul. Ja, då får jag tacka för mig.